Känns bra. För inför solosången kommer jag kommer att tänka att det är jag bandet liksom, att jag inte är där själv. Och jag är lite nervös, lite lagom så här. En bra touch. Det är sista steget innan man får svaret om man kommer vidare till livesändning. Men det handlar om att försöka få på den här känslan. Det svåra är att man måste slå på feelingen direkt, som en lampknapp. Ja, direkt. Här får du 1,30 typ. Det räcker. Ja, bra. Det finns ingenting att snåla på. Jag har så här mycket soppa kvar. Så att jag kommer använda allt. Stort lycka till. Jag är peppad, motiverad och väldigt laddad. Jag hoppas att jag går vidare. Självklart. Hej. Hej. Vilken härlig hatt. Tack. 10 kronor. Wow! Ah. Sånt gillar vi. Mm. Jaha, hur känns det? Det känns bra. Det har varit en lång dag. Så att det är mycket så upp och ner i känsla och energi. Så att det tar. Ja, det gör det. Men det får ladda nu. Vad ska du bjuda på? Jag ska köra James Bay med Hold Back the River. Mm. Yeah. Mm. Okej. Okay. Try to keep you close to me, but life got in between. Say, hold back the river, let me look in your eyes. Hold back the river so I stop for a minute, let me see where you hide. Hold back the river, hold. Once upon a different life, we rode our bikes into the sky. Oh. Say, hold back the river, let me look in your eyes. Hold back the river so wide. Stop for a minute, let me see where you hide. Hold back. Wow. Wow. Vad ska man säga nu? Ska man säga då? Wow. Yes, man. Jäkla. Wow. Wow. Det var starkt. Ja. Fan, vad skönt du rör dig på scenen. Tack. Den är stor. Jag är van med små scener. Ja, men det är ju. Passa på. Ja, härligt. Du ska ha tack. Tack själva. Ja. Vi kommer snacka ihop oss och så återkommer vi. Tack. Åh! Jag säger bara, det där växer inte på trän. Nej. Det där är inte vanligt. Det är en riktig artist. Det där kan exporten jäklar. Jag blev väldigt, väldigt förvånad. Positivt förvånad. Och det händer inte så ofta. Så jag älskar ju att han faktiskt lyckades ta mig på bar gärning, höll jag på att säga. Men det var roligast att han kom ur. Och han kom ur ett euforie. Han var så här, vad hände precis? Det var så kul. Det var lite oj efter. Oj, vad hände här nu precis? Vad är det? Snyggt. Men det är ju lite så här. När jag såg Kaspar hade jag massa fördomar. Och sen så började han prata. Och då stärktes fördomarna. Men sen när han började sjunga. Han har ju en sån härlig talang.